Det här låten blir väldigt splittrad. Ja, men det är ju Eurovision. Everybody bring a fur coat. Eurovision, Europas viktigaste tävling. Idag så ska jag och Emil göra den absolut bästa Eurovision-låten någonsin. Man märker ju bland de här låtarna att det finns väldigt många olika stilar. Folk gillar lite olika. Går det att göra en låt som alla gillar? Antagligen, och det är det vi ska prova på idag. Vi kör! Okej, för att vi ska kunna göra världens bästa Eurovision-låt så måste vi veta vilka länder som är med. Albanien, Armenien, Australien, Austria. Du behöver inte läsa alla. Nej, men det var bara de på A. Jag tänker att det vi ska göra idag, vi ska försöka tänka på varje land och komma på vad är liksom kärnan i det landet? Vad är det de älskar allra mest? Kolla på Europakartan här. Det är många länder, men vi ska börja med att hitta vad finnarna älskar. Finnarna har ju faktiskt vunnit Eurovision. Och då hade de ju den här låten Hard Rock. Just det. Det som jag tycker är mer typiskt för finnarna är ju att de gillar tango. Dum, rum, dum, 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 dum. Mycket dragspel och... Men du, det här är jättebra. Då börjar låten med dragspel bara för att liksom flirta lite med finnarna. A$AP. Nej. We love Finnish licorice, we love marmalade. Då har vi finnarna. De vill säga, och så börjar de röstar ju direkt. Ja, de hör Finnish licorice, slänger sig på telefonerna. Nästa land här på listan, Spanien. Arriba! Kastanjetter. Såna här flamenco-klänningar. In kommer en liten man med tangorabatt och säger comida pequeño, comida pequeño. Små rätter. Det är bra! Jag tänker så här. Svenskarna får inte rösta på sig själva. Så vi kan liksom inte göra någonting så här, sjunga om IKEA eller... Ja, vad har vi i Sverige? Vi har ju väldigt höga elpriser. Just det, att Cornelia Jacobs går ut och sjunger kanske att kvotpriset är lite för högt. It's expensive now for the quote. Norge. Norge älskar ju att de är lite rikare än Sverige generellt. Kan man få in en liten skrytfena åt norrmännen i låten? Så här, det är ju alltid den här duellen mellan Sverige och Norge. Tänk om man en gång för alla erkänner för norrmännen, erkänner att de är bättre. Just då kommer det vara så här. Hörde du på TV, Ulrika? Partisynska sa att det var vi och bättre ändå. Och då är det rätt upp, tar upp mobilen, ja. Klickar in. I vote for Sweden, this Eurovision. Man ska tänka så, vad är det som gör att de bara hoppar till och nästan inte förstår? Hur kan svenskarna vara så uppmärksamma på oss andra länder? Verkligen. Vi har mycket mer än er. De hade hoppat på telefonerna. Ja, de hade kastat sig. I hjärtrösterna. Verkligen. Nu kommer vi till ett knepigt område, nämligen Baltikum. Estland, Lettland, Litauen. Men vet du vilka jag tycker vi klumpar ihop dem. Ja, jag tycker också det. Balterna är ett och samma gäng i vår låt då. Vad gillar balter då? Ja, vad gillar de? Kan man göra? Oj. Baltikum har ju mycket färjetrafik till sig från Sverige. Ja! Ska de bli glada då? Att det är en tuta med hål. Ja, en sån. Det är lite färghorn över det där ändå. Welcome to Tallinn, the land of hopes and dreams. Ska vi köra på det då? De kommer känna så här, svenskarna vet att man kan ta sig hit med båt. Det här gillar vi, de här röstar vi på. Snyggt ju. Danskarna då. Dansk för mig, det är Lego, Wienerbröd. Men vad långt då? Det är ju så mycket fläskkött också gillar de ju. Vi spiser spulse här. Vi spiser fläskkött här. Vi har Danmark! Att det kliver in en liten pojke på scenen kanske. Ja! Med rosiga kinder, fräknar, lite rödlätt, det är de ofta i Danmark. Och så säger han. Vi spiser spulse här. Vi har en Legoland. Och vi har bröd. Fyn och Jylland och Själland. Dansar med sundet, liksom ja. Det blir vågskvall. Kom igen Alicebe. Det är den nu. Nu tar vi det till luft. Ja, häng med.
Nu fattar ni ingenting, nu är vi vid vattnet. Jag och Emil, vi har blivit kusträddare. Mm. Det här är ett samarbete med Håll Sverige Rent. Och vi tycker att ni, precis som vi, ska ge er ut. Man behöver inte ha en hov, man kan gå och plocka med händerna. Liksom vara med och ta bort skräpet från naturen. Det låter lite krångligt, men den 7 maj så är det den stora kusträddardagen. Ja. Då samlas man ur huset, går vi allesammans och så plockar vi skräp. Och det behöver inte vara vid havet, det kan vara i skogen, det kan vara vid busshållplatsen. Lite överallt där skräpet hamnar. Och även skräp som slängs på land så att säga, det hamnar i vattnet och det förstör för djur och växter och oss människor. Det här är faktiskt viktigt på riktigt. Vi hoppas att ni vill vara med på detta och gå in och anmäla er. Kanske med familjen, dra med mormor ut, stapplar ut där. Hon kan behöva lite luft och lite plast mellan fingrarna. Mina gamla deklarationspapper, vad bra att du fick upp dem. Vi är jättegärna kusträddare, det är vi idag. Och om man anmäler sig till att bli kusträddare, då får man hem ett så här... Ja, ett litet kit med allting som behövs, det är små handskar. Och påsar. Så anmäl er till det här då innan den 28 april för att vara säkra på att få ett sånt här kit. Dagens skörd. Är du klar? Ja, tack. Det är ditt gage. Nu ska vi fortsätta med den här underbara Eurovision-låten. Just det. Tyskland. Oj. De är svåra alltså. Vad gillar de? De gillar ju techno, stenhård techno och såna här brallor i latex som smätter när man liksom släpper dem åt huden. Okej, okay, så vi ska ha techno-del tänker du? Är det typiskt tyskt? Det tror jag. Så här. We are Germany. Alltså, det här låten blir väldigt splittrad. Ja, men det är ju Eurovision i det är sant. Allen, ta samman! Vad har de i Tyskland? De har ju en gammal... Unter den linden. Jag ska bara kolla vad Unter den linden är. Det är ju bara en stor gata. Wir wollen vinnen, tror jag. Vi vill vinna. Jag tror det blir... Wir wollen vinnen! Unter den linden! Herregud. Tror du de gillar det här tyska? De gillar väl en stor gata i Berlin. Och när de hör Unter den linden då? Tänker de, det är som hemma hos oss. Åh gud, vad bra! Italien. Landet som gav oss tråkig fotboll och pizza. Vet du vad jag kom på nu? Nej, vadå? Klass, vad tänker man på när man tänker på pizza? Ost. Den här lilla klubban som man fick om man bara barn. Nej, det jag menar är så här. Vad gör man när man ringer och beställer pizza? Jo, man ringer. Ja. Man ringer. Ja. Man ringer. Ja. Jag tänker att det är telefonröst så här. Jaha. Pizzeria. Vad vill du beställa? Ja just det, fast på italienska då kanske. Pizzeria Papiano. Och då svarar kanske ett annat land. Ja. Då kanske det är Frankrike som svarar eller någonting. No. Det har vi Italien. Kolla här, där sitter han. Europeen. Åh, oh, Fabian. Fabian, han sitter här på vårt kontor och han är ju lite av en europé. Ja, han har ju flera ursprung, du kan ju berätta själv. Grekiskt, ryskt, svenskt. Vad gillar man i Grekland då? Souvlaki, souvlaki. Brösthår. Ja. Man har det, jag vet inte, man gillar det. Och ja, man drar på brösthår så blir det lite... Vänta, jag har lite brösthår. Vi använder det! Nej! Nej men du, Frankrike är lite mer så här. Nej! Vänta nu, ja jag vet vad du menar. Nej, inte alls! Hej! Och så mycket så här, bonjour! Bonjour, ça va, Notre Dame. När man sjunger om Notre Dame, den brann ju ner. Eller hur var det? Ja, men de sjunger kanske om att den brann aldrig ner. Jo, vi väcker en tanke hos fransmännen om att den aldrig brann ner. Notre Dame didn't burn down. Ja. Notre Dame, Notre Dame, tout le monde, pour tout le monde. Då har vi fransmännen. Belgarna gillar ju pommes frites. Då får man, då köper man en strut med pommes frites och så är det majonnäs på toppen. Men ska, okej. Ja, det är ingen idé. Det är ingen färdig idé. Vänta, det finns ju ett land som är lite udda fågel i Eurovision. Australien. Vet du vad de har? De har mycket giftiga djur. Giftiga djur? Du, de har jättekrånglig tull. Det finns ju en massa sådana program. Australian Airport Security typ. Och så är det olika resenärer som har packat ner torkade ormar och sånt där. Av någon märklig anledning. Du, det här är ju skitbra. Så man tar något planljud. Crike, mate! Det här är på planet. Ja. Oi, mate! Would you like to open your bag and show me you don't pack any dangerous animals? Ska det vara mitt i låten? Men de har pungdjur också. Ja! Koala. Ta-da! Och så hör man liksom. But what was that? It was a plane. Men du, going to Australia. Och sen så hör man ett boingljud. Boing, det är kängurun som hoppar in. Boing. Och så tar den upp
en mikrofon ur sin pung och så börjar den sjunga. Would you like to come here, mate? It's okay, but don't bring dry fruit or dried insects and dried snakes, 'cause that's forbidden on our airplane. Oh. Vi har ju glömt en jätteviktig detalj, och det är de här stora trummorna som man ofta hör i låtar från olika östeuropeiska länder. Everybody, everybody, everybody wears a very funny hat. Everybody. Everybody bring a fur coat. Och så då och då kommer det in så här, ding, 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 ding. Ja, lite flöjt. We have everything for you here in Central Asia. We have fur hats, we have leather. Ett land som också ofta sticker ut i det här, det är ju former Yugoslavian Republic of Macedonia. De bytte nyligen namn. North Macedonia. Aha, det är bättre. Men vad gillar de där? De gillar att byta namn. Kanske man ska göra något på det. Just det. We have our name now. None other name now. Jo, men du, det är bra. De vill ju branda om sig såklart. De förknippas ju fortfarande med former Yugoslavian Republic. Men är inte lite trumpetigt där då? Jo. Och så här. We are North Macedonia now. Gud, vilken dålig låt. Jag tror att Alexander den Store var från Makedonien också. Ja, kanske. Alexander den Store, han bytte aldrig namn. Nej, just det. Alexander the Great, he never changed his name. We did the same, but we changed our name. Och vad tänker de då? Det som folk tycker är finast att höra är sitt eget namn. Så de blir ju jätteglada då när vi märker, erkänner, ja, ni har bytt namn, vi har sett er. Och så upprepar vi deras namn ett par gånger. Du, i vilket land tror du den här är populär? Det är den bästa låten av alla. Det är enda vi behöver nu. Det är en catchy refräng, ja, som binder ihop det här haveriet. Alla sjunger med. This is the Eurovision song. It's the best of all the best. Det borde ju vara lite ABBA-vibb här. Ja. ABBA är... This is the Eurovision song. Nej, vänta. 12 poäng måste vi få. Ja, 12 poäng. Nej, ja, just det. This goes to Europe. Jo, ja, just det. Det är fint. Hey, take that snake off this plane. Mate. Här ska ni få höra det färdiga resultatet. Licorice, we love marmalade. Comida! Te quiero, sí! Vi har mer och mer än det. Mer och mer än pengar i Sverige. Welcome to the harbor in Baltico. This is a Eurovision song. Play it all night long. Our 12 points goes to Europe. Vi spiser pose här och vi har Legoland. Oh, Notre Dame! It never burnt down! Oh, Notre Dame! Crikey, mate! Will you open that bag? Alle, to stammer! Utter, taler, jag! Everybody wears a very funny hat. This is a Eurovision song. Play it all night long. Our 12 points goes to Europe. Här är ett säkrare kort än att skicka till exempel Anders Bagge. Det här är ju liksom, ja, designat för att vinna. Men alltså, om ni hade röstat på den här låten, om den här varit med Eurovision, så skriv jag hade röstat i kommentarsfältet. Ni som vill det kan ju också klicka på den här länken i beskrivningen och bli kusträddare. Ja, var med och ta bort skräpet. Så som vi just nu har räddat Sveriges chanser i Eurovision, kan ni vara med och rädda havet. Vi plockar bort skräpet, vi puttar in dragspelen, allt. Nej. Det där som...